Ellie har prickar. Hej Pocoyo! Hej Pato! Hej! Ska ni ha picknick idag? Ellie! Jag förstår. Vilken bra idé. Ellie älskar att ha picknick. Oj, jösses Amalia. Ellie ser annorlunda ut, visst gör hon? Ja, Ellie, det är något som är annorlunda med ditt utseende idag. Kan någon av er tala om för Ellie varför hon ser annorlunda ut idag? Ellie har prickar! Såja, det är ingen fara, Ellie. Det ser ut som om du precis har fått dem där. Oroa dig inte. Pocoyo, Pato, spring inte ifrån Ellie. En elefant som har prickar är ingenting att oroa sig över. Ellie kommer snart att bli bra igen om hon går och lägger sig och vilar. Jag tror att Pocoyo har fått en idé. Jättebra! Du förstår, Ellie. Om du behöver någonting så ringer du bara i den här klockan och då kommer Pocoyo och Pato och hjälper dig. Okej då. Nu kan ni två ge er iväg på picknick. Lyssna, det låter som Ellie behöver hjälp. Jag tror att Ellie är törstig. Nu blir det bra. Nu kan ni två ge er iväg och ha... picknick! Oj, nu ringde det igen. Jag undrar vad det är den här gången. Jaha, hon vill ha en vaniljmilkshake. Med chokladglass och med ett pappersparaply. Okej. Jaha, och om jag hörde rätt så vill Ellie ha en vattenkanna, en skateboard, en radio, en telefon och en massa andra saker. Ellie, jag tror att du har blivit frisk nu. Kan någon av er tala om för Ellie hur vi kan se att hon är frisk igen?
Hennes pricka är borta. Precis. Hennes prickar är borta. Inga mer prickar. Jag tror att de är trötta, Ellie. Du förstår, de har ju sprungit ärenden åt dig hela dagen. Undrar vart Ellie tog vägen nu? Ja, det ser ut som våra vänner kan ha sin picknick till sist. Och det är verkligen roligt att Ellie kan vara med, visst är det? Hurra för picknickar! Och hurra för Pocoyo! Hej då! Vi ses snart igen!